Apelskolan är en F9-skola som ligger i Falkenbergs kommun. Och här jobbar vi med utveckling av språket med stöd av iPads och datorer. När vi börjar med läs- och skrivinlärning för våra elever använder vi ofta en app som heter Skolstil. Den är bra att skriva i. Eleverna kan även höra ljudet på både bokstäver och hela ord. Vi börjar oftast i terminen med att hämta ordkort. Då sitter man i par eller i tre och tre. Och så hämtar den ena ett ordkort och ljudar eller läser fram ordet till den andra som skriver ner det på iPaden. Sen skriver vi ut dem. Och antingen sätter vi in dem i en bok eller så gör vi någonting annat av det. Ibland har vi läst en saga innan och klippt ut ordkort utifrån sagan. Och då kanske vi ritar en bild till sagan. När eleverna har kommit lite längre i sin läs- och skrivinlärning börjar vi med meningsbyggnader istället. Då jobbar vi med hela meningar som är sönderklippta. Som man sen tillsammans ska försöka sätta ihop till en hel mening. Ibland, när man har kommit ännu längre, så är det den ena eleven som först sätter ihop meningen för att sen läsa den och inför en annan elev som sen skriver ner den. Det är också en mycket bra samarbetsövning att skriva i par eller i mindre grupper på iPadsen. Man får lära sig att lyssna på varandra, visa hänsyn och vänta på sin tur. Vi får positiv respons av våra elever. Deras texter blir längre och det är ett lustfyllt lärande när vi använder oss av iPads. Vi behöver inte jämföra varandras handstilar och en text kan skrivas på mycket kortare tid och bli mycket mer innehållsrik när vi skriver på iPadsen. Vi kan också korrigera felen innan vi skriver ut texten. Det blir mycket lättare för eleverna.